Spring! Oj, vad snabbt. Jag skulle inte hålla titta på det. Jag vågar inte, men jag är inte rädd för djur, men den där hunden verkar ovanligt korkad. Va? Är du korkad? Nej, jag är inte korkad. Jag håller inte korkad i baken. Har du inga korkar i baken? Akta inte för hunden. Han är ju så snäll och gammal så. Under. Nu tittar vi på hästen. Får vi vara tysta? Får vi inte skrämma henne? Det är henne. Stampa lite på stället så här så att det står. Varför? Så det blir varma. Stampa från du varm. Märta stampar lite när jag är bra. Nu måste vi ju värma upp och Nu ska samma vi se sak. om hästen kommer och hoppar. Kolla. Nej, vi vill ha det. Så. Peter, du ska filma. Va? Du ska filma om du kan. Ska jag filma? Ja, jag orkar inte filma. Jag sätter ett kryss här borta med Den är redan på, så trycker du på räck när den är slut. försiktigt så. Ska jag trycka på räck när jag ska börja filma? Nej, när det filmar redan. Du ska trycka på räck när du ska sluta. Var är räck?